Kör vi. Nu kommer vi. Nu är det kill i magen. Kill i magen. Kill i magen. Kill i magen. Och nu, en gång till. En gång till nu. Känner du kill i magen? Varför är på marken igen? Hoppas att det är en trevlig åktur. Ni kan du öppna era bilar.